Det var en fantastisk stämma. Dels efter ett antal år i digital form med skärmavstånd. Att få samlas och mötas hemma hos oss här på rf Stockholms kansli det var jätteroligt. Välbesökt, stort engagemang, bra diskussioner. Så det var en riktigt rolig årsstämma. Om jag ska välja ut några saker som verkligen stack ut på den här årsstämman så är det ena att politiken var närvarande. Maria Elsa Salvo var här. Det är idrottsnämndens nya ordförande i Stockholms stad. Möter upp och pratar om stadens vision och ambition för Stockholmsidrotten. Jag skulle också vilja lyfta en bra diskussion, en bra motion där vi har fått en möjlighet att inom ram för anläggningsstödet avsätta 500 000 per år för att söka just i påverkansarbetet för eh, flera anläggningar och bygga bort den akuta anläggningsbristen i Stockholm. I det påverkansarbetet. En motion som kom från Nor Norrtulls SK som bifölls i den delen. Otroligt roligt. Och det sista jag skulle vilja lyfta fram det är ju den allmänna stämningen. Att det finns liksom en, en sammanhållen idrott i Stockholm med SDFen med föreningarna, med RFC i Stockholm i spetsen som samlar och organiserar idrotten. Så att just den här samstämmigheten, och både kring utmaningarna och möjligheterna, den är rolig att bevittna på en som som i år.